Halloj, det är Göran här. Kul att du hittade hit. Skulle vilja låna några minuter av dig för att prata om en produkt som jag varmt rekommenderar. Ligger mig varmt om hjärtat nämligen. Och ja, den hjälper hjärtat sen jag kommer berätta. Men vi börjar i rätt ände. Kosten idag som vi äter är ju inte riktigt vad den var förr. Kosten är ju till för att ge oss energi, men mycket näringsämnen. Näringsämnena i sig har ju små, små funktioner i hela kroppen som tillsammans blir ju där vi är idag. Utan dem så är det vissa funktioner som inte kommer funka helt enkelt. Och idag så som sagt så när det gäller livsmedelsindustrin så handlar det mycket om pengar. Och i det här fallet så blir det ju att kvaliteten inte alltid blir som det ska vara. Näringsämnen och energier som du ska få genom maten har då liksom tunnats ut. Man väljer inte den mest näringsrika produkten för den kostar pengar och så vidare. Så att här har vi ett litet dilemma, ett glapp helt enkelt mellan vad vi bör få i oss och vad vi verkligen får i oss. Och det är väl därför då som Cincino har tagit fram en produkt som heter balansoljan eller balance oil. Omega 3 som den här är störst i så att säga har en funktion i kroppen som gör att vi kan hämma inflammationer eller stoppa inflammationsrisker. Och en inflammation i kroppen är inte fy skam, bara den är liten så att säga. Och tittar man på omega 3 som då ska stoppa de här så har vi omega 6 som ska se till att skapa dem. Omega 6 hittar du idag i mycket mer livsmedel än vad som är brukligt. Så det innebär att balansen, de här två ska ju jobba ihop, inte blir riktigt som det borde vara. Och man kan ju faktiskt göra det och testa. Så ett enkelt litet test, stick i fingret, skickar in till ett labb som är helt oberoende ska vi tillägga. Så får man se sen hur det ser ut. Och av de 500 000 tester som är gjorda så är det faktiskt nästan 97% som fortfarande inte har tillräcklig mängd av omega 3 i kroppen. Så då blir ju jag så här liksom, ja nej du kan nog inte äta dig till det. För om jag ska vara riktigt krass så tror jag att de här 500 000 som har testat också kanske inte är en bredd på populationen som vi egentligen är. Utan jag tror det är fortfarande de som kanske är mer medvetna om sin kost som har faktiskt försökt. Så med det sagt så, ja vi behöver det här. Och vad innehåller då balansoljan? Jo, den innehåller omega 3 som jag sa. Omega 3 ska ju då se till att inte få kroniska inflammationer i kroppen och de här kan ju uppstå lite varstans faktiskt. Det är ju inte så att alla har ett problem just runt ett kranskärl eller i ett luftrör utan en kronisk inflammation blir ju någonstans eller uppstår där vi har våran svaghet i kroppen. Och det här behöver ju inte vara imorgon eller övermorgon utan vi snackar 10-15 år kanske innan saker och ting märks. Det vi kan märka däremot så är ju att många av de här typerna av kroniska inflammationssjukdomar faktiskt kryper ner i åldrarna. Det innebär att vi har ett skadligt beteende faktiskt när vi äter just nu. Så. Men i alla fall, omega 3 är en sak. Sen så finns det något som heter polyfenol. Polyfenol, ja det är inte det vackraste, sexigaste namnet, men det är en antioxidant. Antioxidanten hjälper både din cell och själva produkten att hålla sig fräsch, att inte oxidera helt enkelt. Rosta som man skulle kanske säga på en bil eller cykel och så vidare. Så den här synergin är otroligt bra och sen att man dessutom då kastat i lite vitamin D3 för ditt immunförsvar är ju bara toppen. Och just för oss nordbor så är det ett underbart tillskott då solen som ska förväntas ge oss det, den ser vi inte så ofta. Så det är inte undra på att influensatiderna är just januari, februari. När vi har liksom krypit in i september, oktober, november, december och bara sett ett mörker. Men hur som helst, balansoljan, den rekommenderar jag varmt. Och jag tackar för den tid att ni hängde med oss här. Så ha det gott så länge, så syns vi.